Vi har ett specialomnämnande till. Ju. Ja, för första gången har vi valt att lämna ut ett specialomnämnande även till en lärare för hennes arbete med källkritik. Och det går till Cecilia Johansson. Cecilia, för att du så gediget under alla de år som du har jobbat, eller som vi har känt till dig, alltid haft ett fokus på källor och källkritik. Ett stort grattis. Åh, Cecilia alltså! Jag tror inte du kommer undan. Åh, vad härligt. Nej, ni måste ju stå som man ser. Här har vi alltså Cecilia, underbart. Hur är det vinna det här priset, Cecilia? Det är faktiskt jättekul. Jag älskar att vinna priser. Men det känns också, ja, det förstår jag. Och det känns också så sjukt viktigt just nu med källkritik med tanke på fake news och så vidare. Vad är dina bästa tips när man ska ta till sig fakta? Oj, ta reda på vad som är sant först, så blir det lättare att kolla upp det som inte är sant. Lärdom är viktigt alltså. Ja, precis. Mycket bra. Cecilia och Kristina kommer nu ha en paneldiskussion om källkritik. Ja, det hade du mått gott om. Jag hade gjort, tänkt om de hade somnat allihopa. Vi tackar så jättemycket för det. Tack. Cecilia Johansson!